Hej och välkommen till tangoföreningen Cambalache. Jag tänker berätta lite grann om den argentinska tangon och varför så många människor börjar att dansa tango och tycker det är så kul så de fortsätter hela livet ut. Tangon har sina rötter i afrikanska danser och rytmer som fördes över med slavar till Karibien och Sydamerika från 1500-talet och framåt. Över tid kom rytmen att blandas med mjuka spanska melodier spelade på gitarr och små dragspel som kallas bandoneon. Tangon som vi känner den utvecklades sedan i Buenos Aires och Montevideos immigrantkvarter under slutet av 1800-talet. Den dansades mest i glädjekvarteren och ansågs inte rumsren men fick 1911 ett genombrott när den kom till Paris och började dansas i de fina salongerna. Lustigt nog är idag Istanbul ett av tangons starkaste fästen i Europa. Tack vare att den turkiska statens grundare, Atatürk, dansade tango. Till Sverige kom tangon från Paris men fick egentligen inget folkligt fäste förrän i slutet på 80-talet när Cambalache tillsammans med Tango Norte i Stockholm och några till föreningar drog igång verksamheten. Det var argentinare i förskingringen som ville återuppleva hemlandets danskvällar och fick svenskarna att börja älska tango. Nu berätta om Cambalaches verksamhet och lite mer detaljer om den argentinska tangon. Vi ska besöka en praktika. Praktikan är ett träningstillfälle där man tränar tillsammans med en partner och där det finns erfarna dansare som kan hjälpa till med råd kring tekniker, visa en rörelse eller kanske dansa med dig. Alla har varit nybörjare någon gång och minns hur det var. Därför finns det en stor vilja att hjälpa till och dela erfarenheter. När man dansar tango så dansar man i själva verket tre olika danser. Det är tango som går i fyrtakt och som kan dansas till både klassisk tangomusik eller vilken modern musik som helst som går i fyrtakt. En speciell stil som kallas tango nuevo eller neotango växte fram och dansas ibland på speciella milongor. Tangovalsen går i tre takt och
och man betonar stegen på ett annat sätt än i tango. Milongan har sina rötter i afrikanska dansrytmer och spelas ofta i snabbt tempo som kräver snabba fötter. Nu undrar du förstås om det är dyrt att dansa tango. Svaret är att det är billigt, men kan bli dyrt när du har hittat i skobutikerna på nätet. Det finns ett stort utbud av mycket läckra skor och kläder för tango, och många nöjer sig inte med ett par. När man väl har dansat tango något år och gått Cambalaches kurser och börjar känna sig bekväm på dansgolvet, så är det dags att börja gå på workshops. Cambalache brukar bjuda in ett externt lärarpar någon gång per år för att hålla kurser under en intensiv danshelg. Dessa brukar ha olika teman och fokusera på musikalitet, teknik och användbara sekvenser. Latins and we finish with the parallel. Remember to always change corridors. So. And remember that the timing of the hero of the follower is always double beat. And double beat. Nu har du gått på kurs och du har tränat på praktikor. Då är det dags att dansa socialt, att gå på milonga. Där dansar man i tandor som består av 3-4 låtar av samma typ. Gärna av samma orkester och från samma tidsepok. För att ge danserna samma karaktär. Låt oss gå in. Idag är tangokulturen en subkultur i Danssverige som många inte är medvetna om hur stor den är. I de flesta större och några mindre städer finns aktiva föreningar som erbjuder kurser och tillfällen till socialdans. Det började med att jag gick på en prova på. Och det gjorde väldigt starkt intryck på mig. Det var någonting i den här tangomusiken som verkligen, det tog tag i mig. Och efteråt var det som att jag hade varit på dejt och kände liksom fjäril i magen. Min sambo ville börja dansa någon dans. Och vi pratade lite om vilken vi skulle börja med. Och jag kanske gav förslaget att jag kände att tangon kändes lätt när vi skulle börja. Men jag har ju upptäckt ju genom åren att det inte är så lätt. Ja, men det kan vara skoj några gånger och se om man har något anlag eller så. Och sen var jag fast nästan på en gång. Jag har varit oerhört fascinerad av dansen först. Alla möjliga sätt att göra steg och uttrycka sig. Och sen efterhand så har det här intresset för musiken vuxit. Så att nu är det till och med så att jag spelar på en del melonger, alltså DJ-ar musik. Tango är en avancerad
dans som bjuder på musikaliska och tekniska utmaningar och därför kan man som utövare fortsätta utvecklas under många år. Olika personer attraheras av olika delar i dansupplevelsen. Det är väl framförallt två saker. Det ena är att det är härligt för att man har en ordlös kommunikation med en annan människa. Och man måste vara extremt inkännande i tango. Och det andra är att det är härligt och lite läskigt också. För att varje steg improviseras i stunden beroende på vilken musik det är. Och det är också jättehäftigt. Det är många saker. Alltså dels så du behöver jobba mycket med din egen kroppsmedvetenhet och med balans och musikalitet och så. Det tycker jag är intressant eftersom jag håller på mycket med olika sorters dans. Och sen är det också det här samspelet, det väldigt nära samspelet som blir med en annan person och med musiken och med alla andra som dansar i rummet. Verkligen, det finns väldigt mycket att lära sig. Framförallt att man kan välja i musiken vilket instrument du vill dansa till eller betona. Det kan vara fiol eller det kan vara bandoneonen. De här små detaljerna, ja, att leka med musiken, det är någonting som jag verkligen vill utveckla mer. Alltså just det här med att det är en väldigt skön dans när allting stämmer. Det är en väldigt härlig känsla när man märker att du tänker inte, utan det är bara en känsla du går på med musiken. Att allting bara flödar liksom. Tangodansare är ingen homogen grupp utan det kommer från många olika håll med olika yrken, nationaliteter och bakgrund, vilket helt saknar betydelse när man dansar till musiken. Det tycker jag också är en viktig sak för mig, hela tangokulturen, att det var, jag upptäckte en helt ny värld som fanns där och har fått nya vänner och så. Jag vet inte vad andra sysslar med till vardags, men jag vet hur de dansar, hur det känns att dansa med just dem. Så. När man dansar tango socialt så dansar man i tandor, där tango varvas med vals och milonga. Många har en favoritmusik då man absolut vill vara på golvet. Det är nog vals. Definitivt. Jag tycker att det är svårt att välja faktiskt. Jag tyckte milonga var det lättaste när jag började. Det liknade mer det jag hade dansat tidigare. Sen så tycker jag om valsen för att den är lättsam och lite glad och den kommer in bra. Den bryter av liksom i det här lite mer allvarliga och fokuserade som den vanliga tangon här. Det som man kanske upplever som svårast är att lära sig att dansa milonga. Det är en rytm som ligger på hela tiden och det är lätt att känna sig lite stressad i början. Men ju mer man dansar så upptäcker man att det är en oerhört glädjefylld dans och kanske den som bryter av i kvällen som gör att det kommer ett stort leende på många läppar. Som förare så har man stort utrymme att påverka hur dansparet ska tolka musiken. Men man lämnar naturligtvis utrymme för följaren att sätta sin prägel på tolkningen. För det beror ju väldigt mycket på vilken musik det är. Tango är en dans där man improviserar hela tiden, så det finns inget bestämt på förväg. Så det beror verkligen på musiken. Det viktiga är alltså att hitta rörelsen som funkar, så att man blir nästan som ett instrument i orkestern. I Sverige hör vi sällan eller aldrig tango spelas på radion. Det gör att många inte har någon relation till tangon och därför initialt upplever musiken som svår. Oj, från början så hade jag faktiskt lite svårt för den här traditionella tangomusiken som är ju den man vanligtvis dansar till från mellan 30- och 50-talet.
För det är ingen musik vi är vana vid eller som man hör till vardags här i Sverige i alla fall. Och då tyckte jag mest om att dansa till alternativ tango. Men med åren så har jag lärt mig uppskatta den här komplexa musiken, traditionella musiken. Och den är ju fantastisk också. Men jag gillar både och. I alla danser så tar det tid innan man känner sig komfortabel på dansgolvet och upplever att man kan sluta tänka och bara följa musiken. Oj, det tog ju ett tag. Så tango är ju en ganska avancerad dans faktiskt. Jag har ju dansat lite andra danser förut, men tango är det svåraste jag har gjort faktiskt. Men också roligast. I en tangoförening är det i huvudsak det gemensamma intresse för tango som står i centrum. Men en förening innebär också ett socialt sammanhang där människor möts och skapar relationer. Jag tycker att Cambalache är en jättetrevlig förening faktiskt. Det är väldigt liksom öppet, välkomnande, högt i tak. Alla är välkomna. Det finns liksom ett intresse för de som kommer och som är nya. Det är många som gärna dansar med nybörjare, så att man kommer vidare i sin dans. När man börjat med tango så kan man fortsätta lära och utvecklas under hela sin aktiva tid. Och dansen kan lätt göras mer eller mindre teknisk för att passa olika personers förutsättningar och preferenser. Det tror jag kommer hålla på med så länge jag lever. Så länge som möjligt. Jag vill fortsätta så länge som det är möjligt. Så det är en dans som jag vill stanna kvar i, och just nu så det finns ingen annan dans som jag längtar vidare till, utan det finns fortfarande mycket att lära sig. Så jag kommer att vara kvar så länge jag lever. Oh, så länge benen håller. Forever. Oh. Inblick i Cambalaches verksamhet och varför vi älskar att dansa tango. Välkommen du med! Tangoföreningen Cambalache. Jag tänker berätta lite grann om den argentinska tangon och varför så många... tycker det är kul att dansa. Och börja och sen kör de på hela livet ut. Det där blev jättekonstigt. Gärna från samma orkester. Samma tidsepok. Blä! Okej. Just one last shot. Okej. Okay. Shake it, baby.